Ja, då är det fredagssoffan igen och jag heter Janne Persson och jag jobbar som kompetenssamordnare här på Stadskansliet i Borås stad. Och det här är ju direktsändning från plan 4,5 så att vi kör ut på Bambuser här nu klockan 8 exakt och håller på i en 8-10 minuter. Våren har ju inte riktigt kommit än. Jag såg Tussilago häromdagen. Har du sett någon Tussilago, Birgitta? Säkert, men många. Ja, det har du. Ja. Men inga blåsippor och så, va? Bara på Facebook. Ja, men jag har alla lägger ut dem. Andra Jag lägger har, ut. alla andra har sett dem, men inte vi. Nej, våren får vi nog vänta på lite grann till. Min gäst då heter Birgitta, som ni förstår. Och det är Birgitta Toll som sitter i soffan här. Och du arbetar på sociala omsorgsförvaltningen, heter det, va? Stämmer bra. Och du är något så unikt som kostpedagog. Ja, det är Titeln är inte unik, det finns kostpedagoger. Ja, det gör det nog, men inte i våran omsorg. Nej, just det. Där finns Och den det är inte. just inom omsorgen som du jobbar då. Ja. Och ja, vad gör du? Höll upp säga, men berätta om din dagliga verksamhet. Ja, jag jobbar jättemycket med att gå ut på våra gruppbostäder och servicebostäder. Jobbar mycket med att handleda personalen där med allting som handlar om mat, kostfrågor. Det kan vara vad man äter, hur man äter, hur man ska klara av att äta saker. Det kan vara att göra matsedlar. Ja, det Det mesta. är där de lagar mat tillsammans med Ja. de äldre eller Ja, det är själva? inte äldre egentligen, utan vi jobbar ju med funktionshinderverksamheten Ja, i jag den såg ja. omsorgen. Ja, just Och där är det ju från det att folk flyttar hemifrån, så flyttar de ju till en gruppbostad eller en servicebostad. Så det är ju egentligen hela livet. Så du har en bakgrund som dietist då, eller hur fungerar det då? Kostekonom är jag. Kostekonom, okej. Men Jobbar du kan på. även det här med allergier och de här bitarna då, så att Ja, det kan för det jag. måste du kunna Ja, o ja. i den. Förut jobbade jag på sjukhuset också som chef över dietköket och detta. Ja, Så att just jag det. har, därifrån har jag mycket av den kunskapen också. Ja. Och detta mottas med tacksamhet ute i O ja. verksamheterna. Ja då, De är glada absolut. när du kommer och Ja, det är de. De tycker det är jätteroligt. Så att, Och detta är en viktig del i folkhälsoperspektivet också för den här ja. gruppen. Ja, det är det faktiskt. Alltså just den här gruppen människor med funktionsnedsättningar av olika slag, de är ju väldigt överrepresenterade när det gäller ohälsa bland Äter oss. fel. Äter fel, rör sig för lite, har inte lika mycket socialt liv som många andra. Man kommer inte ut i samhället lika mycket. Så det är många faktorer som spelar in. Ja, okej. Och då är kosten en viktig del där. Ja, det Hur du säger att du handleder andra anställda i Borås stad då. Har du liksom föreläsningar så här då, eller går du jämte och Dels har jag kostombudsmöten 4 gånger om året. Kostombud, så det finns på de olika verksamheterna. Ja, så att jag har ett 40-tal personer som kommer till mig. Så jag har 4 gånger om året och jag delar upp de här tillfällena på fyra omgångar. Så att jag har lite mindre grupper runt mellan 10-15 personer i varje grupp. Okej. Och då använder jag det till mycket utbildning. Ja, just det. Och du har ju faktiskt varit med. Ja, det kan vi få upp den appen här, tror du? Vad hette den? Du hade något stort projekt. Vad var det? Berätta. Jag har jobbat i ett stort projekt nu med Hushållningssällskapet i drygt 2 år. Har vi hållit på att ta fram en app som heter Matglad. Ja, här, jag har den i min telefon här. Ja. Matglad. Ja, Kan ni ladda ner? Den får ni ladda ner. Ja. Den blev klar i november. Och här är det bröd, busenkelt och efterrätter och fisk och fredagsmys. Fredagsmys, det kan man hitta något till Till ikväll. ikväll. Okej. Men berätta, hur fick ni pengar till det här projektet? Vi sökte pengar utav Allmänna arvsfonden. Och vi fick faktiskt medel till ett 3 års långt projekt. Och vi fick över 6 miljoner. Så vi har varit många som har jobbat med den här. Och då har vi jobbat för att få fram en kokbok i appform kan man säga, som är väldigt pedagogisk, där man först kan titta på, leta fram den maten man vill ha och se vad man är intresserad av. Och det är jättefina bilder. Vi har haft med en riktig matstylist och matfotograf och grejer.
Och sen har vi jobbat om recepten så att man har med allt som ingår i hela måltiden. Så, och här är till och med då, jag havregrynsgröt gjorde jag här nu då. Ja. Hur mycket jag ska ha ut det ena och det andra. Och här är både symboler och text. Då liksom. Ja, och så får man reda på, man får klicka bocka av det man har hemma. Okej. Och där man inte bockar av, då kommer det till en handlingslista. Så trycker man på jag handlar, så får man veta vad man behöver köpa hem. Ja, här ska jag handla både havregryn och äpple och så då. Ja. Ja, okay. Så kan man ha med sig telefonen då, eller om man har en iPad. Har man en iPad så kan man skicka handlingslistan till sin telefon om man vill. Ja, just det. Och då kan man ha med sig den i affären och bocka av handlingslistan i butiken då. Det är ju ett jättejobb ni har gjort här. Ja, det har tagit. Och samarbetspartnern var då? Hushållningssällskapet Väst. Ja. Och sen har vi jobbat också med Alingsås kommun. De har också varit del i det. Och vi har jobbat med Primacura Media här i Borås. Och Grunden Media i Göteborg. Okay. Och sen har vi haft testpersoner här i våra egna verksamheter som har jobbat med att provlaga, testa, se om man förstår flödet i appen, förstår instruktionerna och man kan, så att man tolkar in rätt och att det blir bra. Ja, jättespännande. Ja, det har blivit jättebra. Och den här finns nu att ladda ner som sagt var. Mm. Och vem som helst kan göra det? Oh ja, den är gratis. Ja. För vem som helst. Det säger alla kan använda den. Spännande. Mm. Det kan till och med jag som inte är någon hejare på att laga mat. Och ja, kan du gå hem och överraska hemma? Överraska hemma. Havregrynsgröt ikväll. Får ta något från fredagsmys. Ja, jag får ta från fredagsmys. Där. Du, när jag tittade i och slog upp ditt telefonnummer här nu inför det här mötet så såg jag i Nicen. Du hade något uppföljningsmöte med City. I butiken, vadå? Berätta någonting om det. Det här är ihop med upphandlingsenheten här i Borås stad. Och vi har ju ett avtal för att handla i småkök. Och då är det ju våra gruppbostäder som handlar. Ja, de är inte så många så att de går inte på de här stora avtalen. Med. Nej, det funkar inte att handla på Menigo och Almans och sånt för att det blir så stora förpackningar. Och vi har ju boenden som det kanske bor 5-6 personer, så det är ju mer likt ett vanligt hushåll. Så sedan 2 år tillbaka så har vi haft City-butikerna här i stan. Ha. Så att vi beställer därifrån. Det måste man ändå vara i tidsandan här också. Att man ska gynna, om jag får kalla det så. Vi behöver inte gynna City i och för sig. Va? Men den lokala handlaren, det gör man så i de små orterna runt omkring i Sjuhäradsbygden, så är det väl en del som är bra i det med. Ja, absolut. Vi hade ju ett helt vanligt anbudsförfarande om detta, men det var ju City som svarade och fick anbudet. Så det har ju gått rätt vägar. Ja, just det. Mm. Och sen hade du ett dialogsamtal inplanerat också. Det lät ju gott, tyckte jag. Med, alltså en dialog på lika villkor. Och det var med någon chef. Det var min egen chef. Ja, okay. Det var Annika Andersson. Ja, just det. Mm. Ja, gick det bra samtalet? Det gick jättebra. Ja, okay, ja. Nej, men för att du jobbar ju ensam här och du måste ha ett ruskigt driv bara i din personlighet för att orka med. För jag menar, det är inte alltid cheferna ser det vi gör utan, i detta fallet så, kanske det. Ja, och sen när jag började min tjänst, alltså jag hade inte så mycket att luta mig på. Nej. Alltså, så jag har ju fått leta mina egna vägar. Ja, precis. Och då har det varit jätteviktigt att ha stöd av sin chef så att man liksom, dels får lite hjälp att hitta rätt väg men dels också att få stödet liksom ut mot verksamheten. Ja, de måste se dig och bekräfta dig i din gärning liksom, ja, va? Ja, och det tycker jag absolut jag har fått hela vägen. Härligt, ja. Så ett väldigt roligt jobb har jag. Ja, men det beror ju väldigt mycket på dig själv också. Ja. Jag kan inte se något annat utan att det är ditt eget driv och detta som gör att det blir roligt. Ja, men det är det. Och alla människor jag möter ute på gruppbostäder, servicebostäder och i projektet, det är jättehärligt. Mm. Ja, det är mycket spännande att ha dig som gäst här, Birgitta. Och den här appen, den får ni ladda ner när ni har tid och möjlighet till det och titta på.
Absolut. Och ja, jag tackar dig. Kör du något därifrån till fredagsmyset ikväll? Eller vad äter du ikväll? Nej, ikväll får mannen laga maten. Jaha, okej. Ja, det är vackert. Ja, vi tackar för att ni har tittat på fredagssoffan. Och så ses vi nästa fredag igen. Tack och hej. Hej.